Hej allesammans, hoppas att ni har haft en bra helg och jag vet att det inte kommit upp något på länge men jag har en del att göra på jobbet så jag helt enkelt inte orkar vlogga. Jag har inte hört någonting. Som vanligt, mycket jobb. Igår så var, ska vi se, idag kommer matvloggen upp som egentligen jag hade tänkt göra i fredags men jag jobbade till 5 och mitt tåg som skulle gått då var inställt. På grund av växelfel som det brukar vara med Västtrafik. Men det resulterade i att jag egentligen hade tänkt köpa med min macka hem. Men insåg att det är bättre att gå och köpa en grillad kyckling. Och lite annat. Så var jag mycket mer på mat för 4 dagar istället för en kväll. Så det gjorde jag och jag tänkte inte på hur sent det var så jag missade tåget. Eller jag missade inte tåget utan det gick inget tåg. Jag hade tänkt ta 7-tåget, men vi tar 7:15, så jag var hemma 8:30, väldigt sent. Om man är hungrig, vill säga, och det var jag. Igår så firade vi mamma med lite släkt och sådär, så jag var hemma hos henne och så åt god mat och chattade lite, snackade lite med släktingar och sånt. Sånt. Vi har troll och sånt också nämligen, det är nu. Ja. sen så hände väl inte så mycket mer. Och idag så har jag varit i Allum medicin. Och sen så åkte vi hem till henne, tog en liten kafferast och så hämtade vi egentligen skrivbordet jag har tänkt köpa av hennes sambo länge. Här är det. Fick jag hoppa och pappa att bära upp det och han var snäll nog och jag kommer hämta mig hos Kristina också så vi kan köra hem det. Och jag har monterat ihop det själv. Det är nej, man är ju stark nu när man tränar. Min gamla skrivbord står där borta. Jag hade orkat montera ner igen. Men det var ju så här jag hade tänkt att ha. Oj, blurry. Fokus. Så, tack. Jag hade ju tänkt ha skrivbord så. Men insåg ju nu när jag fick upp det att det blir lite tajt här, förstår ni? Så jag ska nog sätta det längs den vägen istället och flytta den någon annanstans. Att jag har inte riktigt kommit så långt in i planeringen än eftersom jag måste få in en byrå här någonstans också. Så jag funderar på för jag ska flytta sängen också så att den står, istället för att stå så, så ska den stå så. Eller så knar jag in sängen så mot väggen. Men då funkar inte min plan med att jag skulle ha en tavla där. Det är mycket att tänka på nu. Så vi får se. Men det ska bli skönt att få in byrån också. Och så att du situerat upp kläderna lite mer. Men. Jag ska ta och äta med mina 3 rätter till middag nu. Den får ni se hur den blev till nu. Jag glömde ju bort att säga 2 saker. Första är att kvällens matvlogg är tillägnad nördfilia. Den heter hennes ära och den består av kvarg som tema. Så det är en 3-rätters kvargbaserad matvlogg som ni får se ikväll. Så njut extra noga. Och den andra saken var tack till Megavlogg. Så tog vi de underbara bilderna till det nya introt. Vi tog dem under dagen som jag var där förra veckan borde det vara. Jag har dåligt koll på dagarna just nu, men skitsamma. Ursäkta. Så tack en gång till Megavlogg. De blev jättebra. Jag tycker det är väldigt roligt att han gjorde så fint på sista bilden. Så där har ni mitt nya intro. Jag försöker fiska med brorsan också så att jag ska få en ny introlåt. Men han håller på att lära sig sitt musikprogram så det kommer nog ta en liten stund till. Men nu kommer How to do 3 rätter med kvarg. Till dessert så blir det pannacotta. Jag har nu värmt på lite kristallad vanilj tillsammans med citron och socker och vi ska nu ha i gelatin. Så, gelatinen är tillsatt och smeten är lagd i formen. Och nu ska det stå kallt i 4 timmar.
Så jag hoppas att det är bra. Vanligtvis så det recept jag har är baserat på grädde och det brukar bli jättebra. Så vi får se om det funkar med darkcellar istället. Det ser lite konstigt ut i konsistensen, men det kanske är bara att jag har värmt på den. Och lät det stångkoka lite för länge. Men som sagt, vi märker ju ifall det funkar eller inte. Och här har jag lagt lite frysta grönsaker som ska tina tillsammans med lite blodsocker. Så var lite klumpigt. Som jag ser senare kan vi göra resten. Så jag har förberett lite och här har jag en stor flatkastrull med olivolja. Det ska vi värma och så ska vi fräsa squash och paprika. Det är till huvudrätten. Sen till förrätt så tänkte jag att vi skulle göra en typ av gubbröra. Så här har jag lite kvarg, salt, peppar, ett ägg och en liten lök. I detta ska vi även ha bacon, känns det. Provsmaka. Det blev bättre. En liten fick man majonnäs också. Sen är vi det som går upp så länge. Genom lagom varmt häller vi grönsakerna. Så, ska vi skratta på det här lite. Detta är tänkt att bli en curryrätt, så vi tar i curryn redan nu så den hinner gotta sig. Så nu har det blivit lite mjukt och vi häller i färdiggrillad kyckling och lite ris som blir över. Lite. Och peppar som jag har stött där.
och sen lägger vi på kryddorna. Kvarg är ju inte någonting som jag är speciellt van vid att arbeta med. Bara att det är ruskat innan, så detta ska bli väldigt spännande att se hur det blir. Jag är ju mer förtjust i crèche och grädde. Try this shit. Min curry. Tror vi även ska i lite paprika. Och ni undrar vad det var som bläst. Vad är det jag som tycker det är för mig? Så jag tror vi ska lite salt också. Jag vet inte vad jag sa, men jag hade i paprika och skors. Sen stekte jag först. Så nämnde jag det inte förut, så nämnde jag det nu. Så, det var klart. Detta tog inte mer än en halvtimme, eftersom alla ingredienser var klara. Ja, klara och klara. Det var ju bara att skiva upp allting. Och steka. Shit. Så nu ska jag lägga upp det, och så får ni se på slutresultatet. Här har vi mina tre rätter med kvarg som bas. Vi börjar med en gubbröre typ på ett litet krisp knäckebröd och en citron som dekoration. Sen har vi currymixen med ris, kyckling, kvarg, paprika och squash och så lite tomater till det. Sen till efterrätt så blir det panna cotta varianten med kvarg och till det så har jag värmt bären som ni såg förut. Ha till. Så nu kanske vi ska ta och smaka så se att det smakar bra. Gräddvarianten smakar ju jättebra, så nu ska vi se vad detta smakar. Inte illa alls. Ungefär samma smak på det. Lite grynigare. Gammal för att jag överkokade det förut. Men riktigt bra. Det blir väldigt snyggt upplätt också. Ni får det så bra. Så hörs vi nästa gång. Hejdå.